Jag utforskar just nu min process, hur jag arbetar när jag kommer fram till idéer och hur jag arbetar när jag kommer fram till en produkt eller ett objekt som jag vill göra. För mig så har jag alltid dragits till att arbeta fysiskt med just smide. Det finns så himla mycket som man märker att man kan utforska sig själv och det känns som att det finns en trygghet i att hålla på med det här för att man har alltid med sig så länge jag kan vara frisk och arbeta. Materialet har ju sina egna begränsningar och så att när jag skissar någonting så kan jag ju först skissa någonting som jag skulle vilja göra. Men materialet kanske begränsar mig. Så därför försöker jag pusha gränserna för vad jag kan göra tillsammans med materialet. Så det är en ganska tidskrävande process eftersom att hjärnet svalnar ganska fort. Och man måste vara snabb när man arbetar. Så därför finns det även uttryck att smid medan hjärnet är varmt.